Men vi har varit i Grekland i veckan nu. Du och dottern Ja, och... och hennes, inte den, nu var det en mindre flicka på 14 år och vi var till Korfu heter det. Ja, det var jätteroligt. Berätta om resan och så där och hur det var. Ja, först kom de hit och hämtade mig på morgonen. Och så hade mitt barnbarn hade en kompis med sig också då. Och hon brukar bli bilsjuk. Så jag hade tagit med mig plastpåsar där. Och så hade jag regnkappa och så hade jag en liten paraply med mig. Och så när vi kom borta för Säffle började det regna och regna. Mer och mer regn. Sen skulle vi lämna på parkeringen där, en långtidsparkering. Och mamma, jag kör dig till terminalen, så nej, jag går med när ni går. Ja, men du blir genomblöt. Hon fick låna en av tre påsar som jag hade med mig. Satt upp på huvudet för hon hade uppsatt hår. Det var långt hår, så hon hade satt upp min dotter då. Jag satt över den, sitter där frisyren skulle ramla ner.